gör vi ett tappert försök att inte. Han sitter helt lugn och fin och slår. Såg du det när vi gick där? Länge sedan man stod här på plantagen då. Han sitter på slag. Han har jag på tåg när du var. Sista början var nog han. Vad är det där med kameran? Thank you.
Hon bara, vad tar det så mycket? Yeah.
Hej.